har vi hissar på Elite Hotel Marina Plaza i Helsingborg. Vi kan gå upp till 5:e våningen, sa de. Det måste vara kon i detta. Vilken fin! Wow! Det här är riktigt snabba hissar. Då, detta är konen. Nice dörrljud. Dörrligt motorljud. Nej, den där ser ut att vara personal, så den får jag inte åka med. Gud vad häftigt. Entré. Man har aldrig sett en kone på det här viset. Wow! Det här är jättefina panoramahissar. Och herregud. De är inte lika fina, men de är jättefina ändå. Så här. Nu ska jag se, nu ska vi avsluta så här. That's it.